morsan. Vi kör så. Tja. Aj, vad starkt det var. Jag vill ha en hand. Ja, absolut. Hej. Hallå då. Rätningen leder. Vi har besök. Hej. Hej. Vad heter du? Mitt namn är Svante. Vad har du för hobbies och så? Framförallt musiken. Okay. Finns med mig i vardagen hela tiden. Okay. Men sen även hundar. Vad ska du sjunga för något? En låt av André Zuniga som heter Din jävla tjej. Okej. Okay. Go, take it away. Ja, tack. Det finns många saker som jag fuckat upp, men inget som det är jag gjorde mot dig. Det finns många saker som jag kunde gjort bättre, men du fanns där alltid för mig. Du vände ryggen mig, jag hade din. Vi var två galna idioter, vad vi är. Du var min tjej, du var min bror, du var mitt allt, och du vet, du var min stolthet, baby. Oh, din jävla tjej, kom nu tillbaks till mig. Hör hur jag skriker ditt namn. Oh, att vara min babe, jag vet jag tabbar mig. Säg att du saknar mig. Svante, tack så jättemycket. Så, tack Svante. Jag letar efter nästa stora svenska popstjärna. Och med det jag ser här så är det inte du. Jag röstar nej. Okej. Jag röstar nej också. Du får inte nej av mig också tyvärr. Tre. Nej, det är tre nej. Och jag säger också nej. Tack så mycket. Tack så mycket. Kommer fram en och tackar ändå. Ja. Tack så jättemycket. Tack. Kul att träffa er allihopa. Ja. Tack. Oj, trevlig kväll. Och detsamma. Lycka vidare i skolan. Oj. Tack så mycket. Ja, hej då. Hej. Hej.